Shalom, shalom, shalom. Betasab Xavier Amlach كميتصنيحكم. Shalom Guds församling, Guds frid till er. أنا حاكم صلاح الدين مسبسفينس كارترجم لنا رلو حاونا سيمينا. Jag broder Saladin med den som översätter till svenska broder Sam. إذا دبلت سكال ندبلت أمعالت دبل program ناي. Det här är programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. لو ما عندنا أتكلم أمعالتها. Och idag är din dag. لو ما عندي نريو قال مفتان أمنت ويدما أمنتي فتاني دبل. Dagens ord vi kommer kolla på det är tron prövas. أمنتي فتاني كلكم أمنتي مكور. Så när jag ser att tron prövas det är att tron testas också. مصحف قدوس كم زبل قدامي بطرس حدا كاب 6 Första Petrusbrevet kapitel 1 vers 6 till vers 7. اتم فتان أمنتكم بمجهاد يسوع كريستوس نمسجانا سبحة كبر بحو خبزي كل نحلافي وركي عزيز كبير ما أنتي كركب أنت أتليس حجب بوزح زعينة فتنا مسجوههم بقولنا كتحقوسيهم. Gläd er därför, om ni nu en kort tid måste utstå prövningar av olika slag. Äktenheten i er tro är långt värdefullare än guld som är förgängligt, fast ändå håller provet i eld. Och den tron ska nu visa sig bli till lov, pris, ära när Jesus Kristus uppenbarar sig. ريهم أبيوتكم تتفرع ليو عينة فتنات كقطمكم خليو. Ser ni i era liv så kan ni utstå många olika prövningar. أبتسعة تجن نمعباي أمنتكم تتقمر. Men i det stunden för att växa advänd er tro. أنت دا أبتستفتنكم نسعات بأمنت سعركم وجههم. I det stunden ni utstår prövningar, om ni lyckas ta er ut genom tron. أمنتكم عدل تركب على نبض تصل درجة حلف. Då får er tro möjligheten att kunna växa till nästa fas i tron. أنت دا أبتمتكم فتنات بأمنت دي تحلفكم. Men om ni i de prövningar ni går igenom inte tar er ut genom tron, أمنتكم برتعتكم. då kommer ni inte vara starka i er tro heller. سلازي استفعل لي عينات نقرات كقطمكم كله. Så när olika saker ni möter i era liv, كم تصبوا opportunity تتقمر. advänd det som en bra möjlighet. لأمنتكم بجبري أسرعكم تلوتوا خونكم. Att kunna låta er tro komma i verksamhet och ta er till nästa steg. مخنياتو أكم عينات كونتات يا أمنتنا تجليس الله تتمتس. Det är för att det är i sådana där stunder vår tro kan komma och hämta skillnad. شعينا بقى أنا خن عبان تكمل لا دلنا. Det är då vi behöver utnyttja läget för att växa i vår tro. مخنياتو مزحفكم بس كان زخم بالكم بتصنعكم. I ordet exakt så som jag läste till er. اتمفتان أمنتكم بمجهاد يسوع كريستوس نمسجانا سبحة كبر بحوي كابز كل حلاف وركي عزيز كبير من أنت كركب أنت أدليسيز. Det står, äktenheten i er tro är långt värdefullare än guld som är förgängligt fast ändå håller provet i eld. Och den tron ska visa sig bli till lov, pris och ära när Jesus Kristus uppenbarar sig. ريهم أمنتكم بزقونا عينة فتنا حليف بتخكل خطوة كلهم. Ser ni när er tro testas i olika saker och den tar sig ut på rätt sätt? Så det har en ära som kommer med dig i slutändan. Den har att man växer tillväxt i sig. Bibeln säger kämpa trons goda kamp. Så för att ni ska kunna kämpa trons goda kamp, då behöver er tro komma i verksamhet. أنت لا أمنتكم بجبر خطريوهاكم. Om ni börjar se er tro i verk, نأمنتكم زر أخناتك أخول الله. då kommer er tro ha frukt också av det. سلسة أبيوتكم زكاتكم نجار. Så allas omständigheter ni möter era liv, var inte stressade. مليسكم تتكمل. Advänd möjligheten. أنت لا أنا من قست أملخ أمر لنا. Om vi har Guds rike tankar, مكرامة إن حزننينا. om prövningar kommer vi bli inte ledsna. شجرمة إن حزننينا. Om problem kommer vi bli inte ledsna. مليسنا لعبيتنا تكمل. Vi använder den möjligheten till vår tillväxt. نقول مكرهم كم حبس بصروا إيده. Det står, gläd er därför i olika prövningar. سلازي أمنتكم. Så er tro. ساكن ده تفتينا وتصيز اللوا. Till vilken nivå är den testad och visat frukt? بقى إنتم عبيت ده تمسكروا الله من المسعف إبراهيم. Det är det Hebreerbrevet pratar om, de som har fått det bästa vittnesbördet. كلهم تم عبيت تباهيلهم زلوجن ببزح من قديم حلفهم. Men alla som kallas de stora i Guds ord, de har gått igenom massa prövningar. بأمنتهم كاب دخان برتيعهم. Men de har blivit starka i sin svaghet genom tron. بأمنتهم كاب سحلت سيف مليتهم.
Genom tron så har de lyckats komma undan svärdet. بأمنتهم كاب أفان بسام ليتو Genom tron så har de lyckats komma ut från lejonskap. بأمنتهم أفانا بسعتهم Genom tron de har stängt käkar av lejon. بأمنتهم لمنجستات سيرهم Genom tron så har de övervunnit olika rikedom. ماناتي نات كان جيزيه Och det är min och din tid nu. بأمنتنا نقول نتعسل Det är vår tid nu att ta sig ut genom tron. بأمنتنا أبلع لقول نمالا نسل Genom tron att vandra över alla omständigheter. جيزينا يو Det är vår tid. أمنت عليكم Ni har tro. تتقاموا Advent. love you so much Älskar er. shalom Shalom.